där mörkret tända alla ljusen. Stanna tiden som den är frusen. Jag vill bara leva för alltid, för evigt. Jag vill bara leva här, leva här, leva för alltid, för evigt. Baby, låt oss leva här. Jag spiller champagne på mina vita Nikes. Jag släpper vita duvor och rädda butterflies. Jag bär på butterflies, två steg ifrån paradise. God morgon hörni. Och välkomna till dagens vlogg. God morgon skis. Hej. Vad ska vi göra idag Ida? Vi ska till Silvana. Yay. Så nu ska vi iväg till skolan. Och sen ska jag klippa mig. Och sen, vad ska vi göra sen? Sen kommer Ida hit och då ska vi packa. Ja. Och, eller jag ska packa klart mina grejer. Och sen så ska vi ta tåget till Göteborg. Jag vaknade precis, Ida kom och väckte mig för att jag hade försovit mig. Så. Men nu ska jag ha ekonomi och sen dans och sen ska jag klippa mig. Men ni får följa med idag, så vi! Sol blev inte så bra idag. Fan, jag kan inte äta den här jävla filen. Nu har jag mött Beatrice. Hallå. Och hon ska köra mig för att jag ska klippa mig hos en tjej i Vessige. Och jag ska följa Ombra, jag ska typ följa som Bea. Men jag vet inte om det går för jag har så himla mörkt hår. Men vi får se hur det blir. Nu är jag på väg hem och måste packa det sista för vårt tåg går typ. Jag vet inte, det går jättesnart så jag har lite bråttom. Men så går vårt tåg och fast nu måste jag packa klart. Men nu vill jag se om det kommer in med. Och vi är framme nu. Jag ser inte om ni ser den i alla fall. Så nu ska vi checka in på hotellet och sen ska vi äta lunch. Och sen ska vi väl
Gud vad fint, här är sovrummet. Och där är soffan. Okej, det ser man, och där är Ida. Hej. Och här är toan. Och här är jag. Nu ska vi gå och äta, förhoppningsvis på pizzos. Om det finns glasser kvar, vilket vi inte tror gör. Och om det inte gör det så får vi hitta någon annanstans. Hej vi. Jag får lite sånt. Och så är det så mycket godare ute. Ja, jag var lite tittare. Beckis. Let's do this! Alltså jag är så här. Kom igen då! Jag är inte min skitjacka, bror, den är kastad för mig! Är det rätt? Det här är celebration, jag och mina ladies. Ingenting kan stoppa oss. Vi är 40 kosmos, family från London som jag har nytt om. Gud, jag är homo. Det här är celebration. Hotellrummet och fixar oss. Är vi taggade, tjejer? Vi är lite sena och lite stressade, men vi ska snart gå och kö till Silvana. För att vi ska på Silvana. Oj. Och min jumpsuit som jag tänkte ha. Vad hände med den? Jo, den gick sönder. Den gick helt sönder i ryggen. Så vi byter till en jättekort klänning. Men I don't care because we're going on Silvana. Det regnade här, jag kan inte. Jag vet. God morgon! Jag valde att inte avsluta min vlogg igår för att det blev lite sent och lite galet. Men vi hade den mest fantastiska kvällen någonsin, eller hur Rihanna? Ja! Ja! Det var det sjukaste vi med om, vi vill bara uppleva det igen. Men nu ska vi gå och äta frukost och alla är slagna hjältar. Så nu ska vi gå och äta frukost. Och sen ska vi ut i Göteborg. Men ni får hänga med på frukosten sen som avslutar. Nu har vi ätit klart vår frukost och gissa vem som var på frukosten med oss. Jo, Silvana. Hon bodde alltså på vårt hotell och hon åt frukost med oss och just nu sitter hon. Oh my god, jag tänkte så hör hon mig. Just nu sitter hon i lobbyn och vi är väldigt starstruck. Men nu ska vi i alla fall gå i Göteborgs stad och mysa lite och luncha lite
Och sen ska vi åka hem. Och därför tänkte jag avsluta den här vloggen här. Jag hoppas verkligen att ni gillade den. Och att ni tycker om när jag gör vloggar. Och om ni vill att jag ska fortsätta med det, så glöm inte att gilla klippet och prenumerera på min kanal. Så hörs vi snart igen. Puss och kram, hejdå!